Välkommen ut på scen nu, uppfinnare Jockes hjälpreda, Johannes Philipsson! Nämen! Ska Nilla Fischer gifta sig? Jag vet att vi är på Möllan, men kunde vi inte gått en helg utan ett lesbiskt bröllop? Simon Chippen Svensson, mannen som har uppfattningen att finklädd betyder att se ut som kidnappningsoffret på en svensexa. Du har inte så mycket färg i facet idag, Simon. Du brukar ha en massa färg, så här grönt och blått och så här. Du tror det gör att du ser häftig ut. Det ser bara ut som Göran Lambert som sprungit Color Run. Du ser ut som du gått in till en stylist och bett om clownbukacke. Nog om Simon Chippen Svensson. Ansiktet utåt för mikropenis. Jag vet vad ni tänker. Wow! Hur fick de hit gänget från Känd från podcast? Känd från podcast, men inte Albin eller Norge, han är ute på en turné som heter Känd från podcast. Vadå Känd från podcast? Ni har ju knappt en podcast. Ni är känd från någon annans podcast. Ni är känd från AMK Morgon. Men det är en väldigt spännande turné. Jag har förstått att de reser runt på ett väldigt spännande sätt. De rider alltså runt i Sverige på Martin Sonnebys kuk. Johanna Wagrell är här. Johanna Wagrell har ett väldigt imponerande CV vad gäller kända män hon legat med. Mårten Andersson, Peter Dalle. Johanna Wagrell blev så trött på anklagelsen för att vara en starfucker att hon gifte sig med Johan Hurtig. Johanna Wagrell har fobi för ballonger. Det är sant, hon har ballongfobi. En sjuk grej. Men det är också konstigt. Det är konstigt, om du nu tycker det är så obehagligt med något som signalerar glädje men helt tomt inuti. Varför gifte du dig då med Johan Hurtig? Nu blir det här mer en roast av Johan Hurtig. Men vad fan, vi fortsätter. Johan Hurtigs pappa är gynekolog. Johan Hurtigs pappa är gynekolog. Han blev väldigt glad när Johan träffade Johanna. Och han insåg att hans son gått i hans fotspår. Och också intresserat sig för en jävla fitta. Så har vi Albin Olsson. Albin Olsson, känd från den väldigt trevliga podcasten 80 väldigt goda mackor. Jättetrevlig podcast, de gör mackor, äter mackor. Jag kan avslöja faktiskt att i sista avsnittet av 80 väldigt goda mackor kommer vara ett specialavsnitt. De kommer tillaga Albins mammas favoritmacka. Det är en dubbelmacka med bröderna Timmel. Nej, Albin, för er som inte känner till, har hamnat i bråk med Martin Timmel för att han skrev en tweet. Han skämtade om att Martin Timmels fru hade gått in i en dörr. Och Martin Timmel blev fly förbannad. Ingen snackar skit om hans dörr. Han har en viss stolthet som snickare och så. Så han blev skitlack. Men det är lite deppigt att Albin Olsson stora claim to fame är att bli utskälld av Martin Timmel. Vet du vem mer som blivit utskälld av Martin Timmel? Alla praktikanter som någonsin jobbat på TV4. Och wow, det gjorde Martin Timmel arg. Det är hans grundinställning för fan. Vad är nästa grej? Ska du göra Petrina Solange tjock? Ska du göra Elinor Svensson dryg? Ska du göra Simon Gärdenfors kort, skallig, snål, OCD-jude? Här sitter något.
Jonas, det du får om du köper din promo på Överskottsbolaget. Som ni ser på honom så är en av hans hjärtefrågor att legalisera. Inte cannabis, tidelag. Henry Bowers är rastafari och allt sånt fint. Men jag har hört att hans flickvän har silikonbröst. Jag trodde inte det gick ihop med rastafarianismen. Och det är ju så. Men för att förklara det. Hon skaffar de här bröstimplantaten på en klinik i Babylon. Henry har bara sex med en doggy style. För han vill inte se på The Wickedness. Han kallar den vänstra för Weo och den högra för Weo yo yo. Så har vi Petrina Solange. Petrina Solange som lider av OCD. Det känner ni till. OCD står det engelska från början. OCD står för obese colored dyke. Engelska. Det blir inte lika bra på svenska. Vad blir det? Fet färgad flata. Det funkar liksom inte med för då låter man bara försöka blåsa bort ett fittor som fastnat i framtänderna. Bettina Solange är en väldigt godhjärtad människa och försöker hjälpa till i samhället. Hon hjälper faktiskt afghanska flyktingpojkar. Det är hon som lär dem hur man tafsar på tjejer på äventyrsbad. Bettina Solange hade ett långt förhållande, 2 år eller något. Gjorde slut i år på Alla hjärtans dag. Bettina gjorde slut på Alla hjärtans dag. Jag tror det var lite förhastat. Hon sa att hon ville fokusera mer på geléhjärtan och choklad. Hon heter numera Petrina Solange. Petrina Solange. Bara så du vet, i min mobil heter du fortfarande Petrina Karlsson. Precis som att K. Svensson i min mobil fortfarande heter Kringlan. Och Elinor fortfarande heter störig full tjej på Debaser som vill börja med stand-up, svara inte. Det är sant, det är därför hon är hjälpt. Elinor Svensson. Du ser ut som Henrik Mattisson i drag på en Halloweenfest med temat NEJ! Elinor Svensson är från den lilla orten Ballingslöv i norra Skåne. Hennes bror är sverigedemokrat. Det är sant. Och tänk dig alltså, det är en sjuk historia. Brorsan är sverigedemokrat. Hon är programledare för liksom PK-imperiets Mecka Tankesmedjan. De är Ballingslövs egna Romeo och Julia. Det är en förbjuden kärlekshistoria, men de knullar ändå. Och alla som kan historien sitter bara och väntar på att de ska ta livet av sig. Elinor Svensson börjar bli lite kaxig, lite så här. Det går hyfsat bra för henne, men hon har förmågan när vi bokar henne att hon kör alltid för länge på scen. Hon håller inte tiden, hon kör alltid över. Elinor Svensson kör över mer än en usbek i en lastbil på Drottninggatan. Enda skillnaden är att han då och då dödar. Så har vi Anton Magnusson. Anton Magnusson, den verkliga mördaren i fallet Kevin. Anton Magnusson, tji fick ni som sa att man inte kan bli blind av att runka. Anton Magnusson, också känd som Mr. Cool. Mr. Cool.
Det är viktigt att komma ihåg att Anton och Mr. Cool är helt olika. Det är en karaktär. Mr. Cool är Lideball. Anton Magnusson har Aspergers syndrom. Mr. Cool kommer från, detta är ett direkt citat, psykopatien. Häftiga texter. Anton Magnusson kommer från Trelleborg. Mr. Cool har alltid solglasögon. Anton Magnusson har alltid glasögon särskilt slipade för astigmatiker som lider av den väldigt ovanliga sjukdomen karatekonus, som kommer leda till att han är blind inom en 10-årsperiod. Så de är olika på de sätten. Det här att du har aliaset Mr. Cool, det är ju exakt, det är precis som Sture Bergvall och Thomas Quick. Ja, om ni tänker på det, det är exakt så. Det är precis så som när Sture Bergvall hittade på Thomas Quick. Precis som Sture Bergvall så är det också var en töntig glasögon från en mellanstor svensk stad som bara vill bli sedd. Som hittar på en häftig karaktär, ett alias, som är pedofil, kvinnomisshandlare, barnamördare, våldtäktsman. Och precis som med Sture Bergvall så visar det sig att allt det hittar på, utom pedofilin. Anton Magnusson gör mycket podcast med sin kompis Bög-Jimmy. Ja, Bög-Jimmy. Många frågar sig hur Bög-Jimmy pallar göra podcast med Anton som är både lat, oambitiös och otrevlig mot honom. Men det finns en förklaring. Bög-Jimmy är ju bög. Han älskar slappa rövhål. Apropå slappa rövhål, Simon Gärdenfors. Folk som följt de tidigare roastarna under jord har noterat att första året hade vi Jonathan Unge, andra året hade vi Aron Flam, i år har vi Simon Gärdenfors. Det är för att vi går efter principen, en jud är okej, två judar är en konspiration. Simon Gärdenfors är både jude och dvärg. Varje dag så jobbar han hårt i gruvan och vägrar sen att dela med sig av guldet till sina sex kompisar. Hans dvärgnamn är Snåler. Han fick sparken från Fångarna på fortet för att han stal allt guld samt Fader Foras frisyr. Simon Gärdenfors samlar på godisförpackningar. Simon är verkligen ett barn i en mans kropp. Utom när han har sex med sin tjej. Då är han en vuxen mans kropp i ett barn. Som Simon nämnde, de gjorde abort i våras, han och Angie. Det var Simon som propsade på det. Han tyckte att vid 11 veckors ålder så började hon bli lite för gammal för hans smak. Jag ska inte påstå att Angie är en naiv, lättlurad tonåring med självskadebeteende som knullar med gamla gubbar. Men hon är ihop med Simon Gärdenfors. Som också Simon nämnde, han skrivit en bok om sin döda kompis. Död kompis heter den. Och det är ju en tragedi. Det är ju det värsta som kan drabba en människa. Att som förälder se sitt barn ligga där på bokrean. Kan man värdesätta sitt barns liv? Ja, 79 kronor på Adlibris. Alla pengar går till Simon Gärdenfors. Men nu håller Simon Gärdenfors på med stand-up comedy då.
Simon Gärdenfors är väldigt ambitiös. Han har skrivit ett skämt om dagen sedan han började med stand-up för 4 år sedan. Det blir 1462 skämt. Inte ett enda av dem värt att citera. Men det är intressant, du skriver serier. Du ritar serier och det du gör är självbiografiska serier om en kompis som dött. Du gör stand-up comedy och det du gör är att bestämma för dig själv att du ska skriva ett skämt om dagen. Hur fan lyckas du välja så roliga saker och självmant göra dem så jävla tråkiga? Vad fan? Det är som om du åker Ferrari med handbromsen i. Det är som att ta lustgas och deklarera. Det är som att gå in på ett horhus med Simon Svenssons kuk. Jag glömde ett jättebra jude- och dvärgskämt. Simon Gärdenfors har släkt som dog under förintelsen. De gasades inte ihjäl i en dusch utan i en bidé. Ska avsluta här. Det är tur att det finns sådana här jobb som rappare och komiker och tv-personlighet för dig. För det hade inte funkat på arbetsmarknaden i vanliga fall, Simon. Det hade inte funkat på ett vanligt jobb. Det är ironiskt. Jag ska avsluta här. Det är ironiskt att tv-programmet Samhällsjudo leddes av en samhällsjude. Som en hyllning till Simon Gärdenfors avslutar jag med en dålig ordvits. Det var allt för mig, Johannes Finnlöksson. Det är en ära att känna dig, Simon Gärdenfors. Tack. Yay, Johannes Finnlöksson!